Hej alla mina sexiga gamlingar, idag är vi inne på CSGO-rollen. Vi har 416 coins i våran balanse. Vill du testa sidan, gå då in på Deposit. Varje månad ger jag iväg 600, 300 och 200 coins till några utav mina depositors som använder sig utav min kod. Det enda du behöver göra är att skriva in min promokod Svensdrama när du ska lägga in och deposita på sidan. Klicka på Apply för att claima den 5% Deposit bonus, så kommer du delta helt enkelt och eventuellt vinna massa extra coins. Är du ny på sidan kan du även gå in på Rewards, skriva in min promokod där, Svensdrama, claima för 3 gratislådor. Men nu tycker jag att vi lägger en like på videon, så slänger vi oss i dagens video. Okej, boys, så det finns något som heter shared mode som de har lagt till, och klickar du in den här så är det så att du delar vinsten med dem du kör med helt enkelt. Så jag tänker att vi kör lite olika lådor och ser om vi kan förhoppningsvis, så det är som en team battle liksom. Alla fyra delar på vinsten, så får någon en dealer eller någonting riktigt riktigt sjukt, då delar alla i teamet med varandra helt enkelt. Så att vi kan testa och se, bara för skoj skulle se om hur det funkar. Så att så här ser det ut, det ser ut som vanligt, liksom inga konstigheter. Enda skillnaden är att det vi får, det delar vi på allihopa. Så det är en fyra mot, ja, det man ska pulla då. Okej, boys, let's go, första shared battle. Let's go, det här ska bli spännande, kom igen. 92 coins, transporter, den high risk, high risk. Oh, let's go, stopp. Of course, bro, kunde vi inte pulla dubbla gloves på den här. Okej, crack it maybe baby. Aj, vi behöver alltså sjukt bra puls på den här. 10% mix up, imagine. Oh, nej, en knivish. Okej, revive. Vad säger vi om 4 golden coils eller någonting? Oh, nej. Boys, den här kommer inte paya, holy shit vad dåligt. Den här share mode var ass alltså. Oh my god, hur mycket kommer vi få ut av det här? 38 coins, mannen! What the fuck? Det här game mode sög röv, holy shit. Okej, boys, fucked share mode. Alltså jag vill inte spela den där, holy shit. Det där var riktigt ass faktiskt. Jag förstår de som vill köra typ alltså höga procentlådor. Men det är i princip som att köra case opening på sidan. Alltså det är i princip exakt samma sak. Så att jag förstår inte varför man skulle vilja köra liksom shared mode, utan ska man köra liksom för att få någonting bra, kör bara, öppna bara lådor på sidan helt enkelt. Alltså, så att lite konstig uppdatering kan jag tycka, men visst, absolut. Okej, ingenting amazing i de här lådorna. Riktigt, riktigt skräp. Rubber case för 17. Han får en decimator för 40. Yikes, party pooper. Kanske lite marble fade shadow daggers. Nope, vi får en famas puls. Jag avnjuter lite te här, jag har fucking ont i halsen. Stonkas, kanske. Okej, nice, vi tar ledningen med en liten atomic alloy. Det kan dock liquid. Stopp. Okej, han får samma. Den här payar faktiskt. Eller payar. Ja. Decent. Om vi vinner. Är ju huvudsaken. Nej. Oh, fucking röv smör. Goblin. Gör din magi, min fucking broder. Oh, vi förlorar med fyra dollar. Eller 4 coins. Fucking shit alltså. Så nära. Oh. Boysy. Vi ska se här. The backup. Small arms. Tranquility och en Claude kanske. Vad säger vi om den? En team battle. Boom. Smäcker in bottarna. Boom. Let's go. Bonzo. Jag ska fucka Bonzo. 149 dollar. Dollar. Coins menar jag. Small arms. Yuck. Holy shit vad dåligt. Första. Skräp. Backup 35. Kom igen min broder. Oh, kunde jag inte fått digen. Holy shit. Okej. Tredje lådan in, Tranquility, P2000, Imagine, 9. Okej. Vi ligger under, brutalt, Claude. Det är den enda lådan som kan ge oss en comeback. Och det får vi inte, vilket innebär att det blir en fet torsk. Boys, vi har 47 coins kvar, vi smäcker in den. Blir den grön nu kommer jag snea. Det blir en grön va? Det blir en fucking grön va? Nej, det blir det inte. Okej. Boys. Max, hälften, grön, bait, boom, max, boom. 23 på grön och 23 på bait. Let's fucking go. Imagine, boys. Vad blir det?
23 gånger 14, det blir typ 300 coins kanske. Yikes, det där var långt att få grön. Boys, glöm inte av att likea videon, kommentera. Ibland vinner man, ibland torskar man. Klicka på deposit, skriv in promocode Svenstroma, klicka på apply. Är du ny på sidan kan du klicka på rewards, claima dina 3 gratislådor med koden Svenstroma. Claima den, så hörs vi i nästa video. Prenumerera, ha det bra.